sen så går det. Du ser vad det är. Två knapp. Trasig eller? Eller inte programmerad. Den är tre på morgonen, eller vad är det? Kanske nu. Hissar ska bytas ut snarast. Jag behöver HF Advice Panorama Traction Elevator. Jag bara lurade som hon klev av där, men det gick inte bra att fatta. Vad säger du? You will replace this elevator with a new one. I already removed everything from its partner to the left. Ja, den där verkar fungera, men han lyser ju. Ja, ja. Vänta, jag är nu ska vi så här då. Så du. Fan, vad märkligt. Check this out. Vi ska på B2. Everything on this side is removed. Vad är det här?
you look like this. I think it would be a chin that you're a lifter.